så här och nu kan vi synkronisera ljud och bild. Så nu ska vi demonstrera vår trummaskin. Med en menyratt ska jag välja vilken röst jag ska arbeta med. Ska jag välja den här rösten och programmera en sekvens för den. Så det gör jag. Och så kan jag spela den sekvensen. Vi har en mixerdel här. Man kan panorera lite grann. Och ett antal olika röster. Så ställa tempo med hjälp av den här ledaren. Ja, det var det hela. Tack så mycket.